var nog en vokalensemble som består av 12 nyfikna sångare. Och vi är nyfikna på hur sång och röst kommunicerar. Ett mål med Vonos sätt att jobba med rösten är att använda den som relationellt verktyg för att skapa just tillit. En tillit som uppstår mellan sångarna och en tillit som uppstår mellan sångare och publik. Det finns olika metoder som vi använder i vårt arbete. Det bygger på kreativt medskapande. Och det medskapandet, det är både för publiken, för sångarna, för tonsättare och för mig som dirigent. Vanlig klassisk körsång bygger på att man vet först och gör sen. Det vill säga att vi har ett material, ett verk som vi lär in och vi övar ner i minsta detalj för att göra konstmusiken så mycket rättvisa som möjligt och sen framför vi det. Vi vet först och så gör vi sen. Sedan jobbar vi med improvisation som har ett annat förhållningssätt. Så det är olika förhållningssätt vi jobbar med. Där gör vi först och vet sen. Så i improvisation kastar vi oss ut utan att veta vad facit ska vara. Och vad händer när körmusik av hög kvalitet förmedlas genom ett improvisatoriskt förhållningssätt? Och vad händer när vi improviserar med hela ryggsäcken av en professionell musikalisk utbildning och lång sångarerfarenhet? När vi jobbar med de olika uttrycken låter vi dem berika varandra. Improvisationsövningar som Vono jobbar med syftar till att bjuda in kreativitet, att bredda uttrycken och att upptäcka och ramla in i nya perspektiv. Vi bjuder medvetet in misstag som en möjlighet att göra någonting nytt. I den klassiska körsången är det en mening att vi ska kunna framföra samma verk flera gånger. I kreativa och innovativa sammanhang, då är det just en poäng att inte upprepa sig. Och dessa olika förhållningssätt, de gör de skrivna verken mer fria att framföra. De ger en struktur och en form till improvisationerna. Vonos ständiga uppgift är att vara nyfiken och modig och våga utmana vår egen komfortzon och kanske även publikens komfortzon. För det är just i mötet med publiken som skapandet på riktigt uppstår. I Vonos föreställningar har vi som mål att komma så nära det skapande ögonblicket som möjligt tillsammans med publiken. Och för att komma nära det tillsammans med publiken så ber vi om input. Det kan vara sms som publiken skickar till oss. Det kan vara lappar där publiken får svara på olika frågor. Till exempel, vad är ett receptfritt liv? Eller i Flickan med svavelstickarna undrade vi vad som var publikens favoritsaga. Alla dessa input blir då till improvisationer på scen där publiken sedan kan sitta och plötsligt få höra sina egna tankar uppstå på scen i en improvisation som bara finns där för första och sista gången. Och det är just för att komma nära ett starkt ny. Och allt detta tillsammans skapar ett flöde som publiken kan ge sig hän i och skapa sin egen tolkning utifrån.
just detta att vi använder texter och vi använder forskning och vi använder aktuella teman som publiken får förhålla sig till på väg in i konsertlokalen eller rummet där vi har mötet med publiken. Det gör att man skapar eftertanke, man skapar reflektion och publiken har möjlighet att skapa sin helt egen upplevelse. Sättet som vi jobbar på både sceniskt med improvisation och med musiken har inspiration både från den klassiska traditionella körtraditionen och från improvisation. Det kan vara improvisationsteater, det är inspiration från dans, det är inspiration från bildkonst, det är inspiration från olika konstnärliga områden som vi förenar i ett nytt sätt att förmedla körmusik på. En stor del av den skapande processen som Vono kontinuerligt befinner sig i är just att omvandla material som vi har som input till konstnärlig gestaltning. I varje föreställning eller projekt som Vono gör jobbar vi oftast tillsammans med andra konstformer. I Hör din konst samarbetade vi med kalligrafister som skrev upp och gjorde konst utav publikens input som vi improviserade över. I föreställningen Flickan med svavelstickarna samarbetade vi med koreograf som skapade helt unika uttryck med sångarnas egna kroppar. Vi samarbetade också med forskare som skrev texter kring vad utsatthet är. Och dessa texter blev inspiration till koreografin. Och genom den kombinationen kan man undra, är det bara summan av de olika konstformerna tillsammans som blir ett resultat? Eller är det när de påverkar varandra, de olika konstformerna, att det uppstår någonting nytt? När vi jobbar med FNs globala utvecklingsmål är de väldigt konkreta paragrafer som kan vara svåra att ta till sig när man bara läser dem rakt av. Men har man först fått reflektera över vilken känsla de skapar eller vilka tankar som uppstår när man läser de här paragraferna och sedan får höra dem som musik när sångarna improviserar över detta på scen, då blir det lättare att ta till sig dessa mål och förstå att detta har faktiskt med mig att göra. Som konstnärlig ledare för Vono är det viktigt för mig att använda alla sångarnas konstnärliga resurser. Varje sångare har en stor inneboende konstnärlig potential som ska få komma fram och som ska få kännas kreativ och levande och skapande. För sångarna ger det möjlighet att få uttrycka sig på sitt eget sätt. Inte minst genom improvisationer där det är en frihet i rösten som får släppas loss. Sen för att kunna improvisera så behöver man ha en stark trygghet i gruppen och en stark tillit. Det bygger på att bejaka impulser, både sina egna impulser och alla medskapares impulser. Och att våga bara kasta sig ut utan att egentligen veta vad som kommer att komma. Just improvisation bygger på att det inte finns rätt och fel. Det finns bara nya möjligheter. Improvisationen bygger på att bejaka impulserna som kommer. Att samspela med sina medsångare. Och genom trygghet och tillit att tjäna ett högre syfte med det man gör. Vi flyttar fokus från den
egna prestationen till att skapa någonting som är större än oss själva.